Hej, jag heter Josef och jobbar på Muskelcentrum här på IF Arena. Denna vecka är jag som presenterar veckans lunchmeny, men först tänkte jag prata lite om Muskelcentrum. Vi har 5 kliniker fördelat på Uppsala, Knivsta, Sigtuna och Gävle. Här på arenan hittar du mig, Johan, Erik, Petter. Har du några problem med muskler eller leder så är det oss du ska vända dig till. Till veckans lunchmeny. Måndag till onsdags kött är en svensk kycklingfilé som serveras med gorgonzolasås samt en örtrostad potatis och haricots. Måndag till onsdags vegetariska är svampbiffar med getostkräm, rostade rödbetor, kapris och haricots. Veckans soppa är en sötpotatissoppa med getostkräm och krutonger. Dagens rätt måndag är en äkta Thüringer bratwurst med senapskräm och en ljummen rotfruktssallad med smak av Dijon, rödlök och sockerärtor. Veckans hembakta bröd är majsbröd och veckans kaka är en moroskaka. Varmt välkommen till IF Arenas lunchbuffé och Muskelcentrum.